Gustav Eriksson Vasa skidade de 9 milen mellan Mora och Sälen på flykt undan danskarna. Gustav uppviglade dalkarna att göra uppror mot danske kung Christian som satt på Sveriges tron. Efter att ha besegrat danskarna kunde Gustav göra sitt intåg i Stockholm 1523. Att han verkligen genomförde det första Vasaloppet är dock tveksamt. Nu ser jag att ni är väldigt upprörda här, men innan vi gör något fasta tycker jag att vi ska lugna ner oss. Nu tycker jag att vi alla tar och sjunger We shall overcome. We shall overcome. Mitt namn är Nisse Hult. Ni kanske undrar hur jag har hamnat här. Det gör jag också. Jag skulle bara gå ut i ladan för att hämta här. Det där. Gör mig kvickt och såg i huvudet av dig. Oh, gömställe. Ja. Jag brukar ju inte gömma mig så mycket själv. Nej, jag kommer inte på något så här på rak arm. Krök armen då, det är nämligen en armé danskar på väg hit. Danskar? Där trillar poletten ner. Tänker efter och då slår det mig att jag har ju faktiskt sett honom. Han är där inne. Stilfullt. Tack. Jag förlåter dig. För vadå? För att du avslöjar mitt gömställe! Gustav Eriksson. Nisse Hult. Jag hade kunnat tagit han själv, men jag ser lite dåligt på sidorna. Håret hänger för här. Ja, men det kan jag hjälpa dig med. Är du säker på att du kan det här? Ja då, jag klipper runt kanten här bara, förstår du. Jaha, vad gör ni i de här trakterna då? Jag ska till Mora. Åh, semester? Ska samla upp en armé. Ja, härligt. Vad ska ni med den till? Jag ska bli kung över Sverige! Då får du ligga i. Du vet, stockholmare är inte populära här uppe. Nej, men det är allvarligt. Kommer du hit här med Stockholms attityd, du får ingen med dig. Ja, men då får jag väl ta bli dalmas då. Det kan inte vara så jävla svårt. Mina dumma jävlar. Dalmasen Gustav Eriksson. Här har du mig. Så där ja. Då var det klart. Oj. Vadå oj? Vad ända in i helvete? Kom ner nu, din lilla kretin. Jag ska bara tala med dig. Nej. Jag lovar att inte göra dig illa. Bara lite! Du, nu kommer det fler. Va? Det kommer fler danskar. Hur vet du att det är danskar? Ja, de är lönnfeta och röker.
Och så har de en rödvit flagga. Det måste ju vara danska. Hur många är de? Det är 2 stycken. Jag måste komma härifrån. Jag tarvar ett färdmedel. Varsågod. Skida! Är du dum i huvudet? Jag kan inte skida. Det får du göra. Nej, jag stannar här. Jag har det bra här. Du är lika insyltad som jag. Du klubbar ner dem där. Skynda på nu. Jag vill bli kung. Han går på ski där över. Öka nu, Nisse. Du har bra glider. Akta så du inte går in i väggen bara. Goddagens, bästa herre. Från en dalmas till en annan. Man kan inte få åka med till Mora. Visst, hoppa på. Nej, men det var vänligt av. Här. Vad ser vi här? Det enda som saknas nu, det är en nävelur och en riktigt glad kulla. Det vore toppen. Säg att den skulle till Mora. Men i förbannade idioter! Mora ligger ju den där vägen! Är vi framme? Ja. Redan? Jag mår inte dåligt. Det var bra. Det är något att berätta för barnbarnen det här. Vilken maffig upplevelse. Här har du. Tackar. Vad har gjort av danskarna då? Jag ska haka av med dem. Bra jobbat, Nisse. Nej, hoppa nu. Vi har inte tid att lata oss här. Vi ska hitta en armé, förstår du. Upp och hoppa. Det här ser lovande ut, det här stället. Skituren gjorde mig hungrig där. Just vi är hungrig. Nisse, kila runt här nu och fråga om någon är intresserad av att vara med i min armé. Jag kan inte göra det själv. Knåta inte, kila iväg nu. Det är för slappdasar som jobbar där. Finns det någon service här? Ursäkta, är det ledigt?
Ja, det är det. Hej. Hej. Känner du någon som vill göra statskupp? Oj då, känner jag någon som vill göra statskupp? Du, har du frågat om min roll? Vad fan och ge? Nej. Sluta hålla med våra syster! Stryk! Stryk. Ja, får du stryk? Annars får du stryk! Vi smiss! Nej, men jag bara frågar en sak. Ja, det spelar ingen roll. Du får stryk ändå. Stryk. Stryk! Men du, brorsan. Vad är det? Du kan låta han förklara sig. Jag vill låta förklara dig nu då. Ja, säg något då! Vill ni ha en öl? Ja, men jättetill. Ja, det var... Ja. Ja, vad... Ja, det... Ja, det är han som betalar. Nej, nej, men klart han ska betala. Det är, annars blir det stryk. Stryk får du. En snyting får du. I alla fall. Ser ni mannen där borta? Han heter Gustav Eriksson. Han funderar på att ta makten från danskarna och sätta sig själv som kung. Men är det håret? Han ser ju inte klok ut. Ja. I alla fall. Och då behöver han några starka män som kan slåss. Men vi kan slåss. Ja, det är jättebra. Ja, snytningar vet du, det är vi bra på sig. Men vänta lite nu, vad tjänar vi på det? Ja, men lilla Maja. Ja, vad vinner vi på det då? Ja, vinner vi på det? Ja, just det, vad vinner vi på det? Ja, men om man hjälper en kung då får man ju makt och land och fina titlar och allt möjligt. Ja, han lurar i dig det då, va? Ja. Nej, du, kungar, de är bara själviska och tänker på sig själva och giriga. Och du, de håller aldrig vad de lovar. Tack ska ni ha.